Nästa. Lin sätter in 5000 kronor på ett konto med fast ränta. Efter 2 år har Lins pengar vuxit till 5600 kronor. Bestäm kontots räntesats med en decimal. Okej? Okay? Så 5000 först. Multiplicera med x första året och sen x andra året. Och då får vi 5600. Okej? Okay? Då har vi, om vi dividerar båda länderna med 5000. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med den. Och sen vi har 5,6 genom 5. Så x upphöjt till 2 är lika med 1. Och sen 1,12. Så får vi, tar vi roten ur av båda. Så x är lika med roten ur 1,12. Så får vi 1,058. Med en decimal. Det ska det vara. Så 1,058. Och sen, ja, det räcker med den där. Och det här som vi kallas förändringsfaktor. Okej? Det betyder vi har 1,058. Så trär med 1,0. Så får vi 0,058. Eller i procent, det är ju 5,8%. Ni kan göra också så här. 105,8 minus 100. Då är vi procent redan. Då får ni också 5,8%. Så bestäm kontots räntesats med en decimal. 5,8%. Det var jättehög.